Hej Martin! Har du fått körkortet? Ja, jag klarar det. Men grattis Martin! Hej, Det var roligt! Här är min motorcykel. Nej, vad trevligt! Är det så de ser ut? Går det att starta den? Det gör det. Rum, rum, rum. Får vi se om du kan köra. Där har vi rediga grejer. Nu får du köpa kaffebröd, gubbe. Det är fika. Den är fin.